Utan förhängen. Klyv dina bedårande föreställningar och buga inför världsalltet. Vrid nyfiket på dina tankars prisman, likt stjärnorna som brinner nakna utan förhängen. För ljudet av en sädesärla är starkare än 1000 pansarvagnar. Och medan vi går på knäna får vi följa världens rikaste män som klöser i mörkret, som asfalterar Vintergatan i hopp om att fly undan sin egen död. Vår civilisation glöder av ett febrilt behov av tröst. En mänsklighet som hamnat i greppet av maskinåldern. Den mänsklighet är som en kattunge som blint stapplar över tågrälsen.